Idag ska vi prata om liknelsen och mixen. Det kommer du ha nytta av så häng med nu! Många komiker använder sig av liknelser utan att veta att det är liknelser och det gör ju ingenting. Men om du får syn på den så kan du medvetet använda den oftare och kanske i sammanhang där de gör nytta. Så vad är då en liknelse? Jo, det är att du liknar någonting vid någonting annat ganska snabbt. Som till exempel Martin Sonneby när han säger i Roast på Berns om André Wickström. Att vara roligast i Finland, det är som att vara smartast i särskolan. Du ser att att vara roligast i Finland, det är upplägget. Setupen, den är ju ingen rolig. Men liknelsen, det är som att... Det är där skämtet kommer. Och är det så att du har svårt att komma på skämt så kan du börja göra liknelser utifrån allting egentligen. Fotboll, det är som att filma. Det är som att äta äpple. Det är som... Jag lovar, du kommer komma på skämt snabbare än du tror. Sen har vi då mixen. Den är lite mer intellektuell på det viset att du jobbar med en liknelse kan vi säga men det är mer en längre liknelse där du håller igång två plan samtidigt. Som till exempel Ola Söderholm gör i den här mixen. Jag provade att hoppa fallskärm. Det var en kompis som övertygade mig. Han beskrev det som att hoppa fallskärm var bättre än sex. Men jag höll inte med om att hoppa fallskärm var bättre än sex. Jag tyckte mer att det var exakt som sex. Det var över på fyra minuter. Det kostade 1500 spänn och hela tiden grät jag. Där har jag en mix mellan att hoppa fallskärm och sex. Och det som gör att det blir så roligt är att de här två världarna, sex och att hoppa fallskärm, är så otroligt olika varandra och ligger så långt ifrån varandra. Det som är viktigt med mixen är att du håller igång båda de här världarna, båda de här ordningarna. Men att det är den ena ordningen som du är ute efter att beskriva lite tydligare. Som i Ola Söderholms exempel så är det att hoppa fallskärm som han vill förtydliga genom att använda sex. Nu ska du få göra en övning för att själv testa det här. Här nere så finns det lite olika handlingar. Kombinera två av de handlingarna och för in dem i den här mallen och se om du kommer på några skämt. Mallen, den är att... Bam bam bam, är som att... Bam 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 eftersom... Bam, bam, bam. Som vanligt ska jag sluta det här klippet med att ge er ett av mina skämt. Mina barn tror alltid att jag har övernaturliga krafter när jag säger “nu ska jag lyssna på den andra sidan”. De vet inte hur en LP-skiva fungerar.